säger jag välkomna David Ludvigsson och Martin Stolare. Eh, ni ska berätta om ett projekt som är avslutat sedan några år men som har fått lite forskning, tror jag, kan man säga. Eh, ja, faktiskt så lämnar jag ordet direkt till er och jag vet inte vem av er som vill börja, men ordet är ert. Ja. Tack så mycket, Charlotte. Jag kan börja. För att Det var jag som startade det här projektet en gång i tiden. Fick medel då från Riksantikvarieämbetet för att 2017 börja följa skolklasser som besökte olika kulturarvsmiljöer. Och det här var ett projekt som hette Skolbarn relaterar till historiska platser. Ehm, när det projektet rapporterades så, så skrev vi, jag, Martin och Cecilia Trenter tillsammans några artiklar. Ehm, så därmed var ju projektet i en mening avslutat. Men efter pandemin, när vi träffades igen, så sa vi att det här materialet som vi hade lyckats samla in det fanns så mycket spännande saker där kvar att vi bestämdes för att skriva en bok också. Så den har vi skrivit och den publicerades i fulltext förra veckan. Så bara för några dagar sedan blev den tillgänglig. Och dessutom så har vi fått pengar för ett, ett fortsättningsprojekt som vi kanske säger någonting om mot slutet här idag. Martin, vill du dela själv? Ja, det kan jag göra. Så får ni se hur boken ser ut. Så här ser den ut. Och mm. den är på engelska. Here now at historic sites, pupils and guides experiencing heritage. heritage. Och den kom ut i förra veckan. Och den är open access. Så det går att ladda ner den här boken på den här länken. Och här har riksantikvarieämbetet sponsrat och varit, gjort det möjligt för oss att, att publicera den så att den kan användas på av de som så önskar. Precis. Eh, och Man kan väl säga att eh, som, som framgår av undertiteln under till den här volymen då, så fokuserar vi i den här boken på mötet mellan elever, skolelever från låg och mellanstadiet och företrädare för olika kulturarvsmiljöer. Så det är de två aktörsgrupperna som står i fokus, och så är det naturligtvis platserna och materialiteten på dessa platser. Och det som vi, vi tänkte väl då ägna den här presentationen åt att berätta om några av de här platserna, några av de här besöken. Så att om du byter slide där, Martin, mm. så kan vi bege oss, till att börja med, bege oss till Alvastra. Och Alvastra klosterruin, som ni vet, ligger i västra Östergötland. Och någonstans här uppe på sluttningen finns förmodligen Sveriges högsta träd. Det är vi mycket stolta över. Det ska vara lite högre än det där näst högsta trädet som finns uppe i Värmland. Eh, hur som helst, så... Eh, någonting av det som är så spännande med skolbarnens besök i Alvastra, det är att... Det, dels så är det mycket av det här medeltida klostret som man inte längre ser. alltså Det är ruiner som återstår. Men tillsammans med guiden så får ändå de här skolbarnen så att säga, fantisera fram klostret som man tror att det såg ut. De, de, de hjälps alltså åt att... Eh, eh, att visualisera eh, det förflutna samtidigt som de rör sig runt i den här miljön och eh, på det sättet också eh, får ett slags kontakt då med det förflutna med människorna som levde på den här platsen eh, för, för många hundra år sedan. I och med att de får så att säga, återuppleva eh, en del av eh, gångarna, att, att röra sig mellan olika rum i, i klosterruinen. Vill du fylla på någonting? Här ja, med? jag kan säga så här. Och vi har, ni kommer att få möta tre olika exempel. Det här är ju liksom ett exempel som visar just på hur, hur viktig fantasins roll är för att i mötet med historiska platser och lämningar från historien. Och den här guiden som guidar på det här stället är ju då professionell, en professionell guide som lever på det här. Och Hon är väldigt duktig på att, att liksom skapa situationer, placera eleverna eller skolbarnen på sådana platser där, där de får möjlighet att liksom just skapa sådana här föreställningar och fantasier om hur det kan ha varit i den eh, historiska tiden. Um, och Det är särskilt några saker som är extra roliga här som jag tycker i, som, eh, som exemplifierar liksom, Eh, kraften i att vara på platsen. Någonting som inte jag i de undersökningar jag tidigare hade stött på, det var den roll som faktiskt ekosystemet spelar i det här eh, sammanhanget. Eh, här använder nämligen guiden liksom växter på platsen för att eleverna ska reenact och återuppleva lite av, av historien. Eh, hon hon visar en särskild växt som jag tror han heter Pestskråpa, som hon liksom så här nästan rituellt bryter av och så får de, får de liksom lukta på stammen, på den här saven som kommer från, från stammen och så får de associera kring, det, kring vad det är för någonting. Och de, de känner att det luktar någonting. Det luktar citron säger någon och sen slutligen kommer någon och säger om det luktar tvål. Och då säger de så här, ja men just det, det är ju sånt här munkarna använder när, när de liksom försöker tvätta sig. Då använder de den här växten. Och det här är särskilt intressant tycker jag, för att Ofta när man jobbar med historiska lämningar så, så och som jag sa är det mycket fantasi som får användas. Men växten här i det här fallet, den ser faktiskt likadan ut nu som då. Man behöver inte fylla i in några färger, Man behöver inte, utan det blir som en slags tidsmaskin här. Eh, och så det var intressant hur hon liksom lyckades väva in ekosystemet i sin berättelse eh, för att liksom eleverna ska få möjlighet att möta historien. Så det var en sak jag tänkte på där. Ja. Ja, men det är ju... Det är väl inte minst så att säga, mötet med en skiftande slags materialitet som vi har tyckt varit intressant. En annan sak som, som slår emot en är väldigt tydligt i de här besöken och i intervjuerna som, som vi har gjort med eleverna efter besöken det är att de naturligtvis också jämför med sin egen livsvärld, alltså sina egna erfarenheter. Och ska man ta ett exempel här från Alvastra, just så, så berättade guiden att det här var ett kloster som inte, i huvudsak inte alls var uppvärmt. Det måste ha varit väldigt kallt vintertid för de som bodde här. Men de värmdes genom att bära runt på små hundar. Och Det här tyckte barnen var otroligt fascinerande. Så att De intresserade sig mycket för de här små hundarna och jämförde då med sina egna upplevelser av, eh, av husdjur. Och funderade ju liksom på hur det gick till när, när det var dags för munkarna att börja sova. Om det var liksom mycket, mycket liv för att hundarna inte riktigt kunde komma till ro. och så vidare. Så vidare. Med hjälp av sina egna... Eh, referenser då, så såg de till att det här mötet med platsen fick ännu mera liv. Mm. Så kombinationen av, av egna referenspunkter, då, elevernas egna och, och miljön är väldigt viktiga. Ska vi gå till nästa? Ja, vi går till nästa. Och här, här, flyger, här flyger vi in nu eh, över Motala, verkstadsområdet i Motala. Eh, där det har varit funnits eh, tillverkning, eh, fabrik, sedan 1800-talet. Och vi ska... Här ser vi industrilokaler eh, men vi ska faktiskt titta in i en museilägenhet som finns i det här området. Det finns två stycken museilägenheter. En är, från, en är inredd för att visa hur en arbetarfamilj kunde bo i mitten på 1800-talet. Och så finns det en då som ser ut som den ska ha sett ut ungefär 1902. Och det är den som vi nu tittar in i. Ehm, och Eleverna tyckte att det var väldigt intressant att komma in i de här museilägenheterna. Ehm, det som har hänt då från mitten på 1800-talet och fram till 1902 det är att den öppna spisen har ersatts av en järnspis och det är den som vi ser i mitten på den här bilden. Och eh, den här järnspisen är otro otroligt intressant för att någonstans så förstod de här eleverna hur, alltså kanske inte från början, de, de pratar lite om att ja, den här guiden ja, var ju nästan fixerad eller förälskad i den här järnspisen, men sen började det gå upp för dem att järnspisen gjorde livet mycket enklare för familjen som bodde här. Det blev enklare att laga mat och det blev säkrare. För att det blir mycket mindre risk att gnistor far ut från, från, eh, från elden, då, så att det blir en, till en eldsvåda. Eh, Ska vi in det, David? För att det blir också så här att det blir tydligt hur artefakterna eller föremålen också visar någon slags historisk förändring i det här, när de har de här parallella rummen. Och det här blev ju också mycket när, man, när vi lyssnar på de inspelningarna och transkriberat materialet från dem. Att just det David var inne på, det här det anknyter till deras livsvärd för det här spisen är viktig, det kan de liksom relatera till. Och inte minst blev pottan viktig. Som vi ser längst längst ner i högra hörnet där så skymtar ni pottan. Det är också liksom någonting som de, de kunde anknyta till och uppleva i relation till deras, deras egna erfarenheter. Absolut, ja. de fantiserar mycket om den här ja. pottan. Så att det, de var, de tänkte att innan potten så hade man tror tvungen smyga ut i skogen och då kanske rävar hade kommit och nafsat mm. efter den när man försökte att ja, uträtta sina behov. Så, där. så att de fantiserar mycket. Eh. Det var och Här framkom det väl också alltså det här hur viktigt det är med att det är autentiskt. För det var en elev här som återkommande då, autentiska, är de riktiga de här sakerna? Har de funnits här hela tiden? Och det signalerar väldigt tydligt här att, att, de, att, de, att de, hur autentiska sakerna är, är av stor betydelse för hur de liksom ska relatera till platsen. Mm, precis. Uh, ja men en sak som jag och Martin har diskuterat mycket, det är ju att historieämnet som man möter i skolan i praktiken många gånger uppfattas som ganska abstrakt. Det är så att säga långt borta. Eh, men det som, det som eleverna får, ha, har fått på de här besöken det är ju en, en tydlig konkretisering. Och kon konkretiseringen som, som man ser, till exempel då när det gäller pottan när det gäller... Eh, järnspisen, det har ju bidragit till någon sorts ja, konceptuellt genombrott kanske man skulle kunna säga. Att, eh, att de har kommit förbi den här abstrakta nivån och plötsligt så begriper de saker. Mm. Så att det, det tycker vi att det här har mm. är... visa Ja, och det här exempel, en annan sak som var intressant i relation till Alvastra, det var också att det här är ett industrilandskap, så de gick mellan olika byggnader och i, i, I Motala, i mm. som gjorde att de liksom fick förstå, en annan typ av förståelse för platsen och, och livet liksom, för flera hundra år sedan. Och det var också så att det var väldigt tydligt här, en del av själva undervisningen där läraren hade förberett eleverna. Och Där kunde vi också se en skillnad mellan Alvastra och Motala till exempel. Att, att i Alvastra så var läraren väldigt mycket tillbakadragen och såg väl mest till att se till så att sockernivån hos eleverna var lagom hög så att de kunde vara sig koncentrerade. Medan i, i Motala så var, gick läraren in och, och bidrog med att ställa frågor för att leda, liksom, som hon tyckte, då, samtalet på rätt väg. Så det var lite sådana saker vi kunde se hur, hur läraren hade liksom arbetade på ett annat sätt i, i de här två fallen. Precis. Ska vi gå vidare? Ja, vi går vidare. Vi tar det, kommer till det tredje exemplet också. Och här så kommer vi till ett gammalt ehm, och det här är också då Alla de här exemplen är hämtade från Östergötland. Bomtorpet som det här. Torp det kallas finns i Sturefors och numera så har det förvandlats till hembygdsföreningens tillhåll. Så det ser naturligtvis inte alls ut som, som det gjorde då för ett par hundra år sedan. Vi ska titta in i den här byggnaden också. Och här ser man ju på en gång, det är fullt av stolar, men, men därutöver så finns det så att säga Lite tavlor, det finns målningar. Vi ser en bössa på väggen där borta med en bajonett på. Det finns strykjärn och symaskiner och allt möjligt här inne. Som, eh, alltså föremål som för de här besökande eleverna... En del av dem kände igen dem eh, och kunde associera då till att en sån där har vi hemma eller det har vi sett någonstans. Eh, och annat hade de aldrig sett och visste inte riktigt vad det var för någonting. Heller. Mm. Det här, vi ska väl lägga till här också att det här besöket då, det gjordes ju före eh, Ukraina-kriget Ukrainakriget. Här kan man ju tänka att en, ett sådant föremål som geväret på väggen hade kanske väckt en annan typ av associationer om det här besöket hade skett nu. När så att säga, hela offentligheten har kontakt med krig mer eller mindre dagligen. För så var ju inte läget då 2019 när vi besökte den här platsen. Mm. Och det här besöket gjordes ju då inom ramen för alltså någon slags lokalhistorisk orientering. Så de hade förberett då, eleverna hade förberett frågor till guiderna. Som de ville att guiderna skulle svara på helt enkelt. Och till skillnad från både Alvastra och Motala, så nu handlar det om inte professionella guider, utan det här var personer engagerade i den lokala hembygdsföreningen. Och då händer något ganska intressant i, i det här mötet. För att det blir som att guiderna, de blir källor till historien på något sätt. En av de första frågorna de får blir de ganska överraskade över. För att de, frågan är, hur gamla är ni? De frågar, eleverna frågar de här guiderna hur gamla de är. Och sen så utvecklas samtalet åt det hållet att, att, att det blir liksom ett möte. Att det är som, det här att de och de eleverna och guiderna har levt på samma plats, blir liksom en gemensam referenspunkt. Så Sen blir det, liksom i ett, utifrån de här föremålen som är i rummet, och framförallt de fotografier och bilder och så som är i rummet, så, så blir det en, ett, ett resonemang kring lokalsamhället, förr och nu. Och när de, här, när de här äldre guiderna, som är 70-årsåldern, kanske 75, någonstans där, de blir liksom röster från historien. Så de, det blir ett vi här som blir, skiljer sig lite ifrån de andra två, eh, både mottala och eh, det vill säga att De är icke-professionella och de blir liksom, det blir en gemenskap på ett annat sätt. En annan, en annan sak då som aktualiseras i det här fallet eh, på samma sätt som, som med vårt exempel för mottala eh, det är ju att här kommer man in, här kommer de in då i ett rum. Eh, ja, för, inte ett jättelitet rum, men ett litet rum om, att, om man betänker att det här var bostaden för en hel familj. Mm. För det här fick ju igång eleverna att fundera och jämföra mycket med deras egna eh, bostäder. Eh, många av dem bodde ju med sin familj i en villa. Det här är ju, till stor del ett, ett villa om villasamhälle. Eh, och villasamhälle. Det, det gjorde ju att eh, de förstod att man i det förflutna ofta bodde eh, mycket trängre, eh, hade det fattigare, helt enkelt. Och det, efter att klassen lämnade själva eh, insidan på torpet så fick de ju också titta in i ett utedass och i en, en jordkällare som finns utanför här. Och det, det är också så att säga, resurser som bidrog till, eh, som, vi, som vi ser det, då att, de, att de förstod, det konkretiserade den här fattigdomen som har funnits, materiella fattigdomen, om man jämför med deras egen livsvärd. Mm. Ska vi försöka sammanfatta lite, David? Ja, vi sammanfattar som gemensam för de här, eller skillnader i mellan de här tre casen. Jag kan säga en sak som, som har varit en utgångspunkt för det här projektet och andra saker som vi gör. Och det är det här alltså att erfara historien, erfara det på olika sätt, är en central aspekt. Alltså hur kan man i, till exempel i, i historieundervisningen i skolan, framförallt som vi varit intresserade för, låg och mellanstadiet, få in kulturarv, historiska platser i undervisning. Så erfara historien med knoppen och kroppen är liksom en idé vi har. Liksom, eller, alltså materialitetens betydelse och hur man kan skapa didaktiska modeller för att göra detta. Och det är väl det som vi har startat ett nytt projekt som framförallt ska fokusera på. Just det där att hur kan vi utveckla modeller för undervisning tillsammans med lärare? Precis. En annan sak som, som vi verkligen tar med oss från det här projektet och som vi har försökt exemplifiera då från alla, med alla de här tre casen, det är att elevernas egna erfarenheter och deras egna referensramar är otroligt viktiga för hur besöket landar hos dem. Man kan ju tänka sig att, att eh, man har en helt annan förståelse att det är så att säga, en, en vuxen person som berättar någonting Och så tänker man att nu får de, nu får de veta det här. Mm. Men det vi, ser, det vi har sett i det här materialet är ju att eh, barnens eller elevernas det, det de verkligen själva har med sig är helt centralt för hur de så att säga, tar emot de här upplevelserna. Oavsett om det handlar om husdjur eller om det handlar om trångboddhet eller om det handlar om så att säga, hur, man, hur man gör när man går på toaletten och hur det har förändrats över tid, så är det saker som de kan relatera till. Som, som, ja, som de pratar mycket om tillsammans. Det kom en fråga här i chatten om hur gamla de här eleverna var. Och det, skiftade, det har varit lite olika på de olika ställena, men det rör sig om årskurs 3 i det här sista fallet och årskurs 5, tror jag. 4-5 i de två andra som vi har pratat om nu, alldeles nyss. Mm. Sen, är det ju, sen kan vi ju säga en, en sak till då. Um, och det är ju att um, vi har ju följt ett antal klasser till olika platser och uh, det är väldigt olika i vilken mån som de här besöken egentligen är en integrerad del av undervisningen. I det här sista fallet så var det väldigt mycket så. Uh, klassen hade förberett sig. Även då, i Motala var det ju så, att det var väldigt tydligt. Ja. Det var men, väldigt... i, men i Alvastra var det väl inte alls så? För det gjordes det väldigt i ett annat sammanhang, eller hur? Ja, precis. I Alvastrafallet så var det egentligen så att eh, de här, den här klassen fick möjlighet att åka dit primärt för att besöka en gård som låg alldeles intill ruinen. Eh, och när man ändå åkte dit så passade man på att besöka ruinen. Eh, så att det, eh, det kan vara olika. Ibland så är det ju ganska vanligt att man gör sådana här besök alldeles i slutet av vårterminen eller kanske början på höstterminen. Och det är inte säkert att de då är eh, särskilt integrerade med undervisningen i övrigt. Så det är också en sån sak vi har lagt märke till. Mm. Och det är väl någonting som vi vill jobba vidare med, just hur vi kan integrera det här i undervisningen. Ska vi avsluta med att säga någonting om vad vi lite lägger på den här? Mm. Det. det här är de publikationer som har kommit utifrån det här projektet. Och nu, den här boken som vi har pratat lite kort om nu här, eh, som är längst ner på listan, här sätter ju då fokus framförallt på elever, platser och guider. Eh, men i de här andra texterna här så lyfter ju också fram lärarnas roller och eh, gjort gruppintervjuer med lärare och liksom lyft de aspekterna också. Men i boken så är det mer guider, elever och plats som är i fokus. Och Alla de här publikationerna är så här, open access. så Man kan googla fram dem på nätet och så är det bara att tanka ner dem. Så att det finns möjlighet att fördjupa sig kring det här. Och ni får gärna ta kontakt med oss om ni har ytterligare frågor kring de här sakerna. Jätteintressant att få höra. och Det som är så spännande, tänker jag, är ju att å ena sidan är det inte alls spännande. Därför att den som har jobbat med de här sakerna från andra sidan tror jag känner igen extremt mycket av det ni har forskat fram. Men just det blir ju så spännande därför att det sätts så sällan ord på den här erfarenheten. Eh, hur man fångar elevers egen verklighet och hittar sätt att knyta an till den. Det är ju liksom där det blir en framgång kan man säga för den som som jobbar med det här mötet med eleverna. Kan man hitta de där punkterna som ni har beskrivit så himla bra. Eh, I vi, de här olika casen. Ja, vi förstår ju att eh, både, både lärare och företrädare för olika kulturmiljöer känner naturligtvis igen mycket av det som vi har sett. Eh, sen har vi ju försökt att eh, att genomlysa olika samband. Jag menar, yes. Relationen till exempel mellan, mellan eh, de här platserna och de resurser som finns där med, med det som skolan förväntas göra i någon mening. Eh, för verksamheten i skolan är ju mer styrd nu än vad den var för några år sedan. Det är mer detaljerade kursplaner, till exempel. Eh, så att på det sättet så... Är det, ju, det finns ju en del lärare som känner att friutrymmet som man hade tidigare inte finns kvar på riktigt samma sätt. Eh, samtidigt så, så vet vi ju att när det gäller lågstadiet, exempelvis, där, där är ju närsamhället utpekat som ett kunskapsområde som man förväntas arbeta med. Och här känner vi att här, eh, här, här är det nog många lärare som egentligen skulle vilja ha stöd och hjälp för att på ett bättre sätt kunna utnyttja närsamhället, lokalsamhället, så att man vet vad man kan göra när man, om man skulle våga lä lämna, lämna sitt klassrum. Martin, du vill säkert fylla på. Något. Ja, och då blir det som en radioövergång, för då är det så att vi har, vi har precis startat upp ett skolforskningsinstitutfinansierat projekt, där vi ska, ett designprojekt där vi ska jobba med lärare och, lågstadiet kring undervisningsutveckling i, i forskningscirklar, både på landsbygd och stad. För att tillsammans då utveckla undervisning som vi ska pröva i, i lärarnas olika klasser. Mm. Och där kommer också museipedagoger vara involverade, men fokus ligger här på liksom lärarna och lärarnas planering tillsammans med eleverna. Och där vi sätter fokus på det lokala de lokala platserna, för att de undersökningar som bland annat ämbetet har gjort har ju visat att... Just det många lärare vill, men det är svårt, och då försöker vi ska försöka skapa modeller, hur kan man utnyttja det, det, det kulturarvet som ligger allra närmast skolan? Även är väl idén, lite grann så. Spännande. Så vi får helt enkelt bjuda in er en gång till. Om något år. Om något år och prata om fortsättningen. En annan pusselbit där det handlar mer om hur man praktiskt gör då i skolan ja. för att göra det här. Ja, men tusen tack för en spännande presentation och bra med länkarna som, där man kan fördjupa sig och läsa vidare. Tack så mycket. Mm.